patrolcü. Para sorun yok, rahatın ödü halas. İyi akşamlar oğlum ya, yalla yalla. Biscotti top and pushar inshallah. Dollars pundo y en convejera alla. Me sei me va for presto noi mamma nær. Äldre än de vänner vi begraver här. Testa inte skorna för de skaver här. De saluterar militanta skandinaver här. Och flasha araba och kronor.